4248 and 32-tum widescreen TV are formatet 16:9, eller 16:9. Det vill säga bredden förhåller sig till höjden som 16:9. Skrivsättet 32-tum innebär att bildrutans diagonal är 32 tum. 1 tum är 2,54 centimeter. Beräkna höjd, bildrutans bredd och höjd. Svara i centimeter. Så, här är det viktiga som vi ska titta. Diagonalen är 32 tum. Så man svarar 32 tum och varje tum är 2,54 centimeter. Så är det 32 multiplicerat med 2,54. Så har vi 81,28 centimeter. Och om jag faller ner den här nu då sidan så får jag så. Och jag vet att 16 plus 9, det är 25. Så det spelar ingen roll vad det är den. Så det ska vara totalt är 25 hela tiden. Så det kan vara, den här kan vara 16x och den här är 9x. Hoppas att ni förstår det. Därför totalt är det är 25, 16 plus 9. Okej? Så den här är 9x. Så, med Pythagoras sats nu då så har vi 9x upphöjt till 2. Addera med 16x i parentes upphöjt till 2, 16 där, är lika med 81,28 upphöjt till 2. Så har vi 81x upphöjt till 2, addera med 16 i kvadrat, 256 i kvadrat är lika med x i kvadrat. Det var fel där. X i kvadrat är lika med 81,28 i kvadrat. Adderar vi den, 256 plus 81, så har vi 337. X upphöjt till 2 är lika med 81,28 i kvadrat. Dividerat med 337, det är 337. Så vår x upphöjt till 2 är lika med 81,28 upphöjt till 2 dividerat med 337. Tar vi ruten ur till båda så får vi x är lika med ruten ur shift x upphöjt till 2 parentes där nu då, 81,28 i kvadrat dividerat med 337. Vi skulle ha fått 4,43. Jag skriver så många decimaler som möjligt. Så, meter, centimeter. Nu ska jag titta på bredden då. Så får jag 16 multiplicerat med 4,4276 och höjden. Så får jag 9 multiplicerat med 4,4276. Så har jag multiplicerat med 16, då det är 71. 71 centimeter, 70,8 och den andra är 9 multiplicerat med 4,4276 och det är 40, 39,8, 40 centimeter, cirka, allting det här är cirka. Ja, det är det.